Ja, men då har vi med oss John här och vi har med oss självklart Ron. Och så är Lennart här också. Vi tänkte vi ska göra en liten inspelning här. Snacka lite och jag tänkte säga John, nu är du ny på den här kanalen då, på Vitalens kanal. Har du lust att berätta lite om dig själv och sådär, för de som inte vet vem du är? Ja, ska vi ta personliga fakta? Så är det. Jag heter Jon Mikkonen. Jag är 57 år. För 8 dagar sedan så startade jag ett parti som heter För allas bästa. Om mig själv så är jag uppväxt i Sundsvall, flyttade till Stockholm för 3 år sedan, har 2 vuxna barn och gör väldigt mycket videos och live på TikTok. Och det är ju någonting du känner till, Ron. Ja, jag har följt Johnny ett par dagar, jag tror, men innan det så jag var inne där och lyssnade på John och hans tal som sändes live. Och jag blev lite imponerad på hur hans fina tankar om mänskligheten, synen som man ser på alla människor i denna värld, som faktiskt det behövs idag, att vi borde släppa det här med hat och splittringar och vilken religion man tillhör och hela den här biten. Och då tänkte jag faktiskt, för att jag tyckte om hur John tänker, så jag tänkte kontakta honom och fråga honom om han vill vara med i vår kanal här och berätta lite för folket hur han tänker och vad har han för tankar kring det här med allas bästa, lite grann. Jag tänker så här lite att om vi nu bortser från ditt parti här som du startade och så 8 dagar sedan var det, va? Då sa du. Ja, det snabba ryck där. Om vi bortser det från lite grann nu då och så pratar lite mer så här generellt det här med världen och hur den ser ut och så där. Nu känner inte jag till dig och det är lite häftigt också. Jag tycker det är kul också när man möter en person och inte vet om någonting. Så, då kan jag ställa förhoppningsvis då, jag gör så här då, intressanta frågor då. Vad är ditt synsätt då? Vad är det som gör att, vad är det du vill få ut? Alltså vad är det du känner att, jag förstår att någonting är fel då, som du tycker då? Nej, men det jag tycker är att den största bristen i världen, det är bristen på empati. Skulle vi ha rejält med empati i världen, så skulle vi knappt ha några som helst problem heller. Så jag följer väldigt mycket alla problem. Alltså, som just nu så är vi 6-7 krigshärdar. Vi har Ukraina, vi har Israel, Palestina, vi har Kongo, vi har Jemen och så vidare. Det är så många människor som lider så enormt. Och sen att vi i Sverige då helt plötsligt väljer att stödja en ockupant också, det gör mig ont. Eller bara det att man liksom väljer en sida istället för att liksom, som vi en gång i tiden var neutrala och gick in och sa app, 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 stopp här, nu lägger vi ner vapnen och så pratar vi istället. Men just det här med att det är så otroligt många människor som lider i världen. Och jag kan ju inte rädda hela världen, men jag tänkte försöka göra Sverige till ett bättre land i alla fall. Eftersom många lider ju i Sverige också. Och där är ju största dels, det är ju bristen på empati. Så om alla skulle lära sig att acceptera och respektera varandra, då skulle vi ha alla möjligheter att bli ett enormt bra land. Och jag tycker det var jättebra förklarat där också av dig, John, där. Men jag tänker så här också att, alltså, jag håller med dig till 100% det du säger. Och du kanske tänker då att starta ett parti, och nu håller oss från en stund till det här. Jag tänker så här, hur ska man göra då? För att jag menar, systemet, staten, om man ska uttrycka sig då, va? Den är ju, ursäkta uttrycket, åt helvete. Jag brukar inte svära i inspelningar, men jag gör faktiskt det idag. Jag känner någonstans här att vi måste ju kunna, alltså var och en, om vi tar ett eget ansvar istället, precis som du pratar här, för att vi alla människor är ju egentligen empatiska.
Vi har förståelse, vi vill hjälpa till, vi vill sådär. Men vad jag känner är att vi har ju släppt det ansvaret, alltså vårt egna ansvar till staten. Och det är det jag tror är viktigt att vi får tillbaka, det att var och en människa nu börjar ta egen, alltså få tillbaka sin egen rätt och börja bestämma över sig själv. Vill jag ha mitt liv? Jag vet inte hur du resonerar runt det, men om du förstår mitt resonemang där. Men... Jag förstår ditt resonemang, jag har faktiskt aldrig tänkt så. Sen vill jag också, det här med staten, vill jag ju säga att många ogillar myndigheter. Myndigheter gör bara det som riksdag och regering säger åt dem att göra. Så jag riktar mig på politiker. Jag tycker att våra politiker gör ett uselt jobb. Därav så har jag gått in i politiken. Och sen just det där du säger med att var och en ska ta sitt ansvar. Självklart, så är det. Men varför det har blivit så? Det skulle jag säga har mycket med media och politiker att göra. För politiker har ju skapat det samhälle som vi bor i idag. Vi har de som har invandrarbakgrund och så har vi de som inte har invandrarbakgrund. Och så det är liksom mils avstånd däremellan. Och det här vill ju politiker. För är det osämja i landet, ja men då är ju folk mer intresserade av att rösta. Så det är den osämjan vi måste få bort. Och sen också just det här med empati. Ja, alla har empati i sig. Men den sträcker ju inte långt. Den sträcker till familj och närmsta vänner. Som man skulle kunna tänka sig att... Eller jag tänker... När man träffar en människa för första gången så försöker man göra ett trevligt intryck. Men så är det ju inte på sociala medier. Där är det ju från första kommentaren. Om man inte har samma åsikt som den andra så kan man vara väldigt otrevlig. Mm. Så viss social media kompetens krävs också. Folk måste lära sig att det är människor på andra sidan tråden. Det är en människa som du har kontakt med. Och det du säger där, skulle du säga det till en människa öga mot öga? Troligtvis inte. Nej. Men sen är det också att människor har väldigt lätt för att fördöma andra. Så liksom just det här med acceptans och respekt. Vi lever ju väldigt små grupper så att säga. De flesta lever ju bara med sina familjer och närmsta vänner, knappt några släktingar. Så det är väldigt små grupper som man lever i. För vad som behöver det är just att man måste släppa den gruppen, man måste ut och träffa mer folk. Och även om man inte gör det så måste man liksom lära sig att inse att alla människor är lika bra. Det spelar ingen roll vilken sexualitet, hudfärg eller religion man har. Nej. Alla människor är bra. Ja. Jag ska släppa in Ron här snart. Jag ska bara ta lite snabbt här också först, Ron. Ursäkta mig lite. För att går för, men... ja, nej, jag tänker, du har ju rätt det du säger. Och, så här, och jag tänker så här att det jag upplever, det är ju att folk, de lever i en rädsla. Och det har jag tagit upp i mitt tidigare avsnitt också. Så här att när folk lever i rädsla, då får du tunnelseendet. Mm. Alltså du hamnar i ett rescue mode för att du tänker inte klart då. Och jag tänker också så här att om vi nu pratar om politik där också. Att de vill ju polarisera. De vill ju ha att antingen du är för eller så är du emot. För det skapar ju då de här, precis vi pratade om, osämjan. Och det är därför jag personligen har väldigt svårt för att ens tänka att påverka politiker, att vi ska kunna få till ett samhälle. För de är ju så köpta, alltså det ser vi ju bara, liksom, de är ju så köpta. Liksom, ja, vi är på väg att bli liksom en global regering helt enkelt. Då. Mm.
Så att, och jag tycker det är jättebra du säger, och bra resonemang och så här, så att det är verkligen inte så att nu är emot varandra här nu, det är ingen polarisering, utan vi är med Nej, varandra men hela det tiden där. Jag ville bara känna att jag vill lägga jag till har det här inte lite så alls här. den känslan. Det. Nej, utan vi alla vill ju samma sak här då, så att nu ska jag släppa över till Ron här. Jag ber om ursäkt Ron, jag tog över lite där. Ja, absolut, absolut. Du pratar väldigt mycket om empati och jag är väldigt mycket för empati. Skulle kunna ge mig själv för empati om vi hade en sån värld. Och du nämner myndigheterna, de gör som politiker säger. Men även i myndigheter, det är människor som jobbar där som borde ha det här empatin oavsett om de får en order eller inte. Så om man har den empatin, de myndigheterna till exempel, om det skulle vara något oetiskt att de skulle genomföra, då borde de säga nej, för det här är inget bra. Men de går emot allt det här. De gör tvärtom. Så är det så det som Lennart säger, det här med rädslan, är det då så är det en korruption som är väldigt stor. Och folk nu, de blir rädda även i att ifrågasätta myndigheter, som det borde inte vara så här. Vi folket, vi ska ifrågasätta om det är någonting som är fel. Och det är så folk känner nu idag, att de är väldigt rädda att säga den sanningen som de vill säga. Och därför vi har så mycket politiskt korrekt också, att man ska vara politiskt korrekt. Vad tycker du kring detta? Ja, där tycker jag att det är ett visst parti som har byggt upp väldigt mycket av den här rädslan bland immigranter. För de har ju rakt ut sagt att om du tycker så här, då ska du ut ur det här landet. Och vad gäller myndigheter, jag kan tänka mig vilken myndighet du tänker på. De flesta myndigheter har ju väldigt, som jag jobbar på CSN, jag jobbar på Finansinspektionen. Där är ju väldigt strikt liksom. De här får starta, enligt de här reglerna får de starta ett företag, eller enligt de här reglerna så får de ett studielån. Där är det ju väldigt strikt. Enligt politiska regler. Men sen myndigheten, socialtjänsten då, där man har handläggare som har möjlighet att involvera sina personliga åsikter i sakärendet. Det är riskfyllt, definitivt. Så jag anser ju att socialtjänsten ska rivas och byggas upp på nytt. För det är ju någonting som är väldigt fel inom socialtjänsten. Det har begåtts flertal fel. Älvsbyn till exempel, där man har tagit felaktiga beslut, men på andra orter också. Men då kommer man till den här mänskliga faktorn. Det är handläggare som har sina egna åsikter och kan agera utifrån de åsikterna. Så därav så ska ju ingen, alltså att man tar ett barn från en familj, det ska ju verkligen inte vara upp till en person. Men som jag förstår så är det inte heller upp till en person. Men i Älvsbyn så måste det ju ha varit på något sätt så att de här personerna, de gick i god för varandra. Och sen är det också mycket möjligt att okej, jag har det här ärendet. Godkänner du det ärendet? Ja, jag godkänner. Så de går liksom inte ens igenom ärendet. Och så kommer de till domarskranket, och vid domarskranket så är det, jaha, är det socialtjänsten? Nej, men tjena, är allt bra liksom? Ja, men klart jag skriver på, säger dom. I princip så blir det liksom inte flera kontroller, utan det är bara den här
en handläggare som beslutar. Och det är det vi måste komma ifrån. Det måste till flera ögon. Makten behöver att gå tillbaka till folket. Och just nu, folket har absolut inget makt alls. Inget att säga. Mm. Hur har du tänkt kring det här delen? Om du skulle komma in och du etablerar dig i riksdagen och sånt. Hur skulle du göra det här? Nu måste jag berätta om mitt parti. Ja, självklart. Kör på. Vi kommer inte ha medlemmar i vårt parti. Vi kommer ha medarbetare. Medarbetare som har en röst var. Och varje röst räknas lika mycket. Så det kommer inte vara någon som helst toppstyrning. Det kommer ha chefer. Deras enda uppgift är att ge ut arbetsuppgifter. Men sen när det väl kommer till sakfrågor, då kommer vi ha interna val. Så i varje grupp så får alla komma med kritik eller föreslag. Och all kritik, konstruktiv kritik förstås, konstruktiv kritik och alla förslag kommer att lyssnas till av minst en person, den närmsta chefen. Och sen i gruppen så får man rösta fram vilken kritik och vilka förslag som anses vara viktiga. Och sen för man upp dessa förslag och den kritik som man anser vara viktig. Och kommer det så att säga väljas fram i flera steg, så tar vi en gemensam röstning. Så röstar vi på de förslag som anses vara bäst. Och det är de vi kommer jobba med. De här förslagen, om jag får fråga. Vem kommer att bestämma eller besluta? Kommer folket bli involverat på något sätt? Ja. Som någon folkomröstning? Ja. Alla ska rösta på förslagen. Mm, det är fint. Jag går gärna in där också. Nu låter det som att jag är lite hård mot dig här nu, John, och det är absolut inte, utan det får du gärna vara. Ja, nej, men jag bara, det är mer resonemang och resonera då. Tror du då, för att det här partiet heter Alla bästa, för allas bästa. För alla bästa. Tack så jättemycket. Du hade nästan på tungan där. Men tror du, alltså från ditt hjärta, att med det här du gör, det är jättebra engagemang du har, så det är inget mot det nu, utan jag bara mer särskilt kanske lite mer tänker så här, att tror du att du kan komma så långt så att det här partiet då skulle kunna komma in i riksdagen för att kunna göra en förändring till det bättre? Eller är det ett sätt bara för att få folk att kanske vakna ute och tänka, förstår du, komma till? Eller är det bara att du känner att du måste göra någonting för att du känner att vi måste ju göra en förändring? Och det är därför jag menar att jag låter lite hård här nu. Det är absolut inte, utan det är bara att höra ditt resonemang igen. Självklart ska vi in i riksdagen. Men tror du på det själv? Att 100%. Du kommer göra det? Mm. Om inte om 3 år. Om 7 år. Men in i riksdagen ska vi. Men som du säger också, även om vi inte skulle komma in i riksdagen, så kommer ju vara en grupp. Och desto större grupp vi blir, desto mer kommer vi höras. Säg att vi blir 100 000. 100 000 personer som lägger ut videos på TikTok, Instagram, alla sociala medier. Det hörs. Sociala medier är den nya stormakten. För hörs man och syns där, då har man och säga till dem. Mm. Ja, i den här kanalen, jag och Lennart, vi pratar väldigt mycket om lösningar. Vad har vi för lösningar för framtiden?
Och jag nämnde i chatten på TikTok där, som jag sa till dig, det här med The Venus Project och One Small Town. Resursbaserad ekonomi. Om jag ska vara ärlig mot dig, jag är väldigt emot monetariska systemet. För att det finns många, många anledningar till varför jag tycker det är så här. Idag människan faktiskt lider på det sättet som den lever. Det kostar väldigt mycket att leva. Vi betalar väldigt, väldigt, väldigt mycket skatt. Skatt på skatt på skatt på skatt. Det är väldigt svårt att ta oss dit vi vill. Köpa en bit mark. Köpa ett litet hus utan att man tar någon lån. Så det känns som vi sitter fast i ett nät som vi kommer inte loss på något sätt. Därför jag frågar till Lisa, vad har du för lösningar kring det här för framtiden? För jag sa till dig det här med resursbaserad ekonomi, och det är helt ett system utan pengar. Och jag vet inte hur mycket du har forskat kring det här. Kanske det är lite tid att kolla det. Men vad säger du kring det här? Jag har ju en liten kommunist i mitt hjärta. Ja, kommunism är väldigt vackert. Men tyvärr så har det ju inte funnits något kommunistiskt land i världen, utan de som har kallat sig för kommunistiska länder har varit diktaturer. Mm. Men jag vet det. Om kommunismen skulle fungera, vilket det tyvärr inte gör, tror jag, för men de flesta människor är så pass egocentriska. Men skulle man ha en enda kommunistisk stat, hela världen vore en enda kommunistisk stat, och man skulle verkligen leva enligt kommunismens regler, då skulle vi ha en underbar värld. Ingen skulle vara hungrig, ingen skulle vara utan kläder, alla skulle ha tak över huvudet. Men tyvärr så är det en väldigt svår sak att genomföra. Kanske någon gång om 500 år eller något sånt. Men jag tycker kommunism är en väldigt vacker tanke. Det du pratar om, det är lite Venus Project just nu. Mm. Och den är baserad. Hela idén kommer lite grann åt det hållet som du pratar om. Men för att Venus Project skulle fungera som inte diktatur, som du sa. Då Venus Project säger att i det här samhället så vi har inga poliser, vi har inga soldater, vi har inga banker, inga styrmedel som skulle kunna styra dig till något negativt. Mm. Och det enda sättet ett samhälle skulle faktiskt fungera, det är om vi inte har de här sakerna. Mm. Men vi är långt från den framtiden. För att vi kan inte uppnå den framtiden med det sättet som vi tänker idag. Och idag vi tänker väldigt mycket om hur ska vi tjäna lite pengar. Och när vi springer att tjäna de här pengarna, det kan hända väldigt mycket i den vägen. Det kan komma åt det hållet och det hållet. Och då blir man korrupterad och då blir man girig. Och det går empatin också. Mm. Mm. Så vad säger du kring det här då? Som du säger så är det ju förlåt, nu kommer jag om, men nu får du klipp. Vad sa du nu, Ron? Det här med kommunism till exempel, om den skulle fungera. Ja, nej, det var det här med springa efter pengar. Ja, det springer efter pengar. Ja, det var det. Det är precis som du säger, Ron. Alltså, våran vardag går ut på att jobba, titta på tv, sova. Exakt.
Och medan vi sitter och tittar på TV så funderar vi på om vi ska lyckas betala räkningarna. Så pengar är ju ett problem hela tiden. För skulle var och en göra sitt bästa så att säga. Alltså även om man inte fick en lön. Men ändå gå till jobbet och göra sitt bästa på jobbet. Och sen finns det inga räkningar att betala. Maten hämtar. Där har du väldigt rätt, Ron. Människor skulle må så mycket bättre. Men det är som du säger, det är långt fram i tiden och det är verkligen inte där vi är. Och sen också, men just vad vi måste börja med är ju det vi pratar om tidigare. Det är empati. För har alla människor empati? Eller tillräcklig empati? Ja, men då bryr man sig ju om andra så pass mycket så att man inte känner det här behovet av att ha pengar. Att ha det bättre än andra. Då finns ju inte den tävlingen längre. Och man skulle nöja sig med det man har. Och sen är det ju just också att eftersom man hela tiden vill ha mer och mer, det är ju ett problem också. Men mycket är ju just att man måste ju lära sig, alltså få in i huvudet på folk det vi har jagat i 100 000 år, har vi jagat att få mer. Men istället så behöver vi en mental omkoppling till att bli nöjda. Njut av dagen. Du Men vi har behöver haft inte en sån ha en Rolls omgivning. Royce för att vara lycklig. Du kan ta en promenad och det gör dig lycklig. Det sägs att omgivning skapar ett visst beteende hos människan. Och jag minns även på 9 september när Bush kom på tvn och sa, bry dig inte om det här, gå ut och köp, köp, spendera, köp. Så folket blir programmerat att det här är livet, vi måste ut och köpa, spendera. Ja. Så vi måste ändra väldigt mycket. Och vi måste börja snart. Absolut. Och vi har pratat också mellan Lennart i den kanalen också väldigt mycket. Hur ska man leva billigt, annorlunda? Inte som vi lever idag. Med de här fyra vita väggarna som det enda vi får som erbjudande. Med väldigt högt pris. Så vi har försökt komma på med några lösningar. Finns det andra alternativ? Att vi kan bo mindre, billigare. Och kanske börja leva. Vill du berätta lite grann Lennart om det här med idén snälla? Ja, men så är det ju. Men det är ju alltså från ett resonemang här att du får inte ta illa upp här nu John, utan ta det nu på rätt sätt. Nej, Så. nej, nej. Jag är inte känslig av mig Nej, men själv. det är bra. Jag vet att ni vill väl. Så. Ja, det Ja. vill ju du också. Så att, jag bara tycker så här att om man tittar historiskt till exempel, vi kan backa bandet bara från efter andra världskriget och så där, och så ser man med politiken hur det har gått upp och ner och vi har alltid haft samma kriser. Vi har haft krig där och det var alltså det är ingen skillnad på hur det är nu då. Och jag tänker så här med den tekniska utvecklingen vi har haft här nu, liksom att nu finns det ju liksom mat på bordet för alla människor egentligen i världen. Det är bara att det är så idiotiskt dåligt fördelat och det gäller även med teknik och ja, materiella saker och sådär. Och jag känner mig så här att nu har det gått så lång tid och systemet då som man kallar det för, sen kallar det för staten, system för mig är liksom samma sak då, för systemet är något självgående som just nu, alltså vi håller på att vi ska bli liksom globala då. Och det är nog kanske en fin tanke, men hur den är så är det alltid någon som bestämmer på toppen på det globala systemet som kommer bestämma hur det ska vara fördelat och sådär. Och då känner jag så här att jag tror inte för 5 öre
Eller jag tror nästan så här, jag tror inte för 100% ens att det här kommer att fungera och den ska fortsätta med att staten, systemet ska bestämma över det. För att där är jag tror det är det viktigaste, att vi människor, vi är så pass duktiga och vi kan backa bandet några hundra år tillbaka. Vi kan ta ett bra exempel när folk emigrerade till USA, de fick en ny chans. Bygga upp ett liv där, de slet, de kämpade, men de var stolta. För det var deras egna. Det var ingen annan som kom bestämde över det där. Mm. Och det är lite så här jag menar att vi måste komma tillbaka till det här, återigen som sa innan, med självansvar och ta tag i vårt egna liv. Istället för att släppa det till att någon annan ska bestämma åt oss. Och på så sätt så kan vi bygga upp en bättre värld där vi enas. Och det är ju alltid så att inte hela världen som hänger med på detta nu, givetvis. Utan jag menar så här att de som vill ta sig ur det här systemet, då ska vi samverka, nätverka, bygga upp. Och så får vi då kämpa då mot systemet också. Och då brukar jag ju säga så här att man får ett ben i systemet och ett ben utanför systemet då för att kunna ta sig ur då. Och då tänker jag så här att då kanske man börjar känna den här kreativiteten, man tar ett självansvar, man engagerar sig i sin omgivning. Är det någon som kanske ont i ryggen den dagen så hjälper man den personen kanske bära in ved eller vad nu kan vara. Eller, ja. Och jag kommer till så här att då kommer ju det här naturligt. Och du pratade lite med kommunister innan också. Att då blir det naturlig kommunism där också. Förstår du vad jag tänker? Ja, jag förstår. Ja. Så att det är väl där någonstans jag känner att man kan... För jag tror inte det här på återigen då. Och det är ju sagt återigen dig nu. Jag tycker du är jättetuff och som fixar det här med att skapa ett parti, va? Men jag känner så att det finns inget mer att hämta i det här systemet, staten. För de har bevisat åter om och om igen att det funkar inte. Och det är det här också. Var fjärde år när vi röstar och så står de där. Ja, vi lovar det och det. Och så gör de precis tvärtom sen när det blir val då. Eller efter valet då. Så jag känner bara att det är bara en meningsgoja. Och jag känner så här, jag vill inte slösa bort resten av mitt liv på de här människorna som dessutom har bra betalt för att säga de här sakerna. Som att man kan lita på 5 öre. Så jag vet inte om det var så mycket svar på det du sa där, Ron. Men jag gick igång där som vanligt. Ja, ja, absolut. innan jag startade partiet så gjorde jag mycket propaganda för teknokrati. Det vill säga, vi har inga politiker. Och med den teknokratin tänkte jag, det är ju myndigheter och departementen som håller saker och ting rullande. Så, och Jordbruksverket till exempel, de vet vad de håller på med. De kan det där med jordbruk. Så då låter man dem sköta det. Och utan att okunniga politiker lägger sig i det. Och med det också så får vi ju i princip mer demokrati, för eftersom då har vi inte de här valen där politiker ljuger oss rakt in i ansiktet. Och sen är det också ofta de som går och röstar, de har inte ens läst partiprogrammet innan de gör det. Så just staten i sig ska vara en rullande mekanism som jobbar enbart för oss. De ska ha en enda uppgift, och det är göra så att svenskar har det så bra som möjligt. Och med svenskar menar jag alla som bor i Sverige. Alla som bor i Sverige är svenskar. Ska ha det så bra som möjligt. Och det är deras enda uppgift. De ska störa oss så lite som möjligt. De ska styra oss så lite som möjligt. De ska bara se till så att vi har det så bra som möjligt. Men jag vill bara lägga in det lite också. Du pratade om Jordbruksverket där. Jag ser inte någon anledning att den myndigheten ska finnas heller. För jag menar, du tar ju eget ansvar med det du odlar eller dina djur du har. Och är det någonting att du behöver hjälp så har ju du din affär, alltså du har ju ditt kontaktnät där. Det är alltid någon då som kan det eller sådär. Så, det är lite så jag menar. Jag håller med dig däremot då med det här med att man kan ju ha någon form, jag vill nog kalla det för en serviceinrättning. Någon form av, ja,
det behöver planeras kanske för att byta asfalt på den vägen eller ja, vad nu kan vara då, kanske ett skyddsnät för de som är helt utanför samhället, systemet och sådär. Det köper jag då, va? Men jag bara menar på så här att jag tror det är viktigt att vi kommer tillbaka till det här att vi har ett självbestämmande rätt att ta ett självansvar för saker och ting. Och jag brukar ta det här klassiska exempel som många är trötta på då, men jag kommer köra det en gång till. Jag menar, om jag sätter mig i bilen och kör, så tar ett ansvar. Nu sätter jag mig i bilen och kör här. Nu kanske det är mörkt ute eller det är halt. Det kanske är vinterväglag. Då får jag anpassa hastigheten efter väglaget. Eller jag vet att nu är det skymning här. Det kan komma en massa djur. Och det kan ju vara så att det sitter en rekommenderad skylt där på att det står 70 km i timmen då, som är rekommenderat då. Men nu känner jag att nu vill jag ligga i 40 här. Och då märker jag så att ligger jag så då, nu som det är just nu då, så det är alltid folk som ska köra om mig, för de ska ligga i 70. För de tänker inte liksom, de tar inget självansvar, utan nu är det 70, så alltså nu kör jag 70. Och det är det här jag menar, att vi har blivit så programmerade att vi har tappat det här, och jag vet att jag tjatar om det här, men ta eget ansvar, för det är det handlar om egentligen. Och då tar du ett eget ansvar, så växer du som människa, och du liksom, du börjar bry dig, och då visar du också empati för andra också på ett helt annat sätt, för du blir mer öppen för det. Det är inte den här konkurrensen som staten, systemet vill att du ska ha, som jag upplever att det är idag då, utan då blir du mer så här, alltså du blir på ett helt annat sätt. Men faktiskt, det du säger var jättebra, Lennart. Jättebra. Jag fick verkligen ha upplevelse. Då har man verkligen jordbruksverket. Jag har ju hela tiden utgått från att man behöver. Men faktiskt kan det finnas vissa behov av jordbruksverk. För om alla nu har full frihet. Och varför jag tog jordbruksverket som exempel. Det är för att jordbrukarna är de viktigaste vi har. Utan mat dör vi. Vatten, det får vi. Vatten och luft, det får vi i vilket fall som helst. Men mat får vi inte i vilket fall som helst. Så om inte jordbruket funkar, då svälter vi ihjäl. Men sen är det just den här fulla friheten. Tänk om alla bestämmer sig för att odla majs. Helt plötsligt har vi bara majs att äta. Mm. Det finns ingen grisbonde, det finns ingen potatisbonde. Så liksom något slags reglement behöver man ju ha då. Mm. Jag förstår vad du menar där, men det är det jag pratar om, självansvar. Att har du exempel din grupp med människor, sen om det är bara din familj eller om du har byggt upp någon form av gemenskap med dina grannar och sådär, då kommer du själv automatiskt lösa det. Att, nej, men då ska jag odla, precis som du säger, majs och potatis och så. Ja, men det var bra. Jag kommer satsa på att odla grönsaker, tomater, gurka, alltså vad du kan vara, vad jag menar. Det är så jag menar, att vi måste komma ner kanske på den lokala nivån. Och då blir det ju automatiskt att det är ju inte så att allihopa kommer att odla kanske majs då, för att precis som du säger då, att det blir ju lite märkligt. Men då kommer det bli naturligt. Det här med jordbruksverk, jag vet inte. Så som du säger, Lena, att man då med frihet så, ja, den ena, det ger sig själv och så. Men sen är det ju också att det är ju inte på alla platser i Sverige som man kan odla. Nej, det gäller ju liksom att de också får sin majs, sin potatis och så. Ja, det är en bra poäng där. Därav så kan jag tänka mig att, alltså, jag är inte den som är den. Jag gillar väl inte styrning så där värst mycket heller. Liksom. Det vore ju helt underbart om vi inte skulle behöva ha någon styrning överhuvudtaget. Men liksom, vissa saker måste ju samarbetas över hela landet. Mm. För vissa saker har vi i norr, andra saker har vi i söder. Så om de i norr är jättenöjda med sin elförsörjning, vi är i söder, fryser som tusan. Så. Jag tänker där återigen då att, alltså nu pratar jag ju ifrån utopi att allting är så här fantastiskt perfekt då. Och så är det ju inte, utan det är ju allting är så här. Men jag tänker så här att om du säger då, exempel upp i Norrland, då, vad är de har där? Det kan bli, Lennart.
Ja, vi jobbar ju både, vi alla tre gör ju Vi det. ska hålla den. Ja, men jag menar så här att det är till exempel de uppe i Norrland, och vad är de har jättegott om? Jo, men det är ju skog, det är vedförsörjning, det är träförsörjning för att få virke. Så att, och Och jag menar, vattenkraft. precis som du säger där, John, att i en övergångsfas då, så är det kanske jättebra att det finns de här myndigheterna, eller jag vill kalla det för serviceinrättningar, alltså precis som du sa här innan, John, vilket var jättefint sagt av dig, att de ska finnas för folket. Att det är liksom att de, ja, ett kontrollsystem då för att fördela rätt, eller att det blir rätt, alltså det kommer till rätt person eller personer och sådär, va. Men så tänkte jag så här också, ursäkta mig Ron här, om Absolut, jag Rufus. har en liten tanke till där. Ja. För alla får ju höra hela tiden det här med AI då, artificiell intelligens, och jag vill inte kalla det för artificiell intelligens, vi kallar mer för att det är liksom, för det är ju vad vi programmerar den här så kallade artificiella intelligensen, maskininlärning då, som man ska egentligen kalla det för. Men jag tänker så också att en del är ju rädda för den här tekniken och så här, att ja, nu kommer de ta över jobb och så här. Jag tänker tvärtom, jag tycker det är jättebra. För att, jag menar, om backar tillbaka då till 1800-talet och innan vi, många av oss förfäder som immigrerat till USA, vi hade inte tekniken då som vi har idag, vi har ett helt annat sätt för att överleva. Och då tänker jag så här, att kan inte AI vara ett sätt för oss också att kunna fördela, hjälpa till, underlätta, precis som all annan teknik är en fördel. Jag menar, mobiltelefonen, jag menar, det är ett fantastiskt verktyg som man har här i sin lilla ficka. Och då har det ändå så funnits nu, liksom, vad kan det vara? Smartphonen har inte funnits mer sedan 2008 någonting, liksom. Tänk ytterligare 10 år med en sån här. Där har du The Venus Project där, Lennart. Ja. Ja, det är AI som fördelar, den ser till att det kollaterar resurserna på jorden och den ser till att resurserna fördelas överallt som det ska, som de borde fördelas. Men ja, det finns lösningar, allt, även med odling idag, även om det finns en del som det går inte att odla, så vi har genom teknologin så vi kan odla där också. Ja, visst, det går ju att Och odla vad i heter de växthus med och växthusen, ja, jajamensan, det finns ju all teknik idag, kan odla mitt i vintern och sådär. Och så en sak till jag tänker på som för mig då personligen, jag har funderat ganska mycket på då, det är ju det här att jag brukar säga så här, man kan inte vara vän med hela världen. Och man behöver inte vara det heller. Och jag tänker så här att det blir grupperingar då istället, kanske lite mer att de likasinnade, menar, ja, nu tar det väldigt enkelt det här, men de som gillar att göra musik som Ron gör exempel, då kanske han trivs kanske mer i den gemenskapen, och en del kanske vill måla tavlor, en del vill odla, en del vill snickra. Alltså, förstår du, komma till att man hittar ju lite det här, det ser man ju bara i sin privata miljö. Man har ju olika grupperingar, man har ju en del som har samma intresse, men man även har även andra människor som kanske man bara sitter och älskar och sitter och pratar om och dricker kaffe liksom. Och jag tänker så här också att det här tycker jag är viktigt också att tänka på det här, att så som har hänt nu i Sverige då, liksom att vi har tagit in så mycket då invandring och så här, och jag säger inget emot detta nu, det är inte så jag menar, som har tolkat detta nu väldigt rätt då. För det är en otrolig resurs, och jag tycker så här att kan vi bidra och hjälpa andra människor så ska vi göra det, oavsett om de bor i Japan eller de bor i Pakistan eller de bor i USA eller i Sverige. Alltså, förstår du? För det är ju det du pratar om här med empati, att man har förståelse, empatiskt, man har förmågan att förstå hur andra har det. Så jag tycker det var jättebra det här, John, att du hade det som en grundläggande tankesätt där. För att om vi alla blir så tänker jag så här att då kan vi komma närmare varandra och enas och så där. Så jag vet inte vad jag skulle komma med det här resonemanget, men jag fick säga vad jag skulle sagt i alla fall. Men där är ju också, om vi får ett väldigt välfungerande Sverige, ett positivt bra Sverige, det hjälper ju hela världen. För blir vi ett föredöme, vilket vi har varit en gång i tiden, så kommer ju andra se att det här funkar ju bra. Så då kommer förhoppningsvis då ta efter det vi har skapat i Det blir Sverige. som en kedja.
Och där kommer mitt parti in. Vi ska ja, jag tänkte jag skulle säga så här. Du får klippa bort det. Nej, då. Nej, men John, du har rätt där. För jag tänkte precis så här att... för att jag tycker det är jättebra som du då startar det här nya partiet. Och jag hör dina tankegångar och så där. För att hur den än är nu då, för att återgå till liksom verkligen så som det är just nu, så kan ju inte vi förvänta oss att allting ska lösa sig, fanns allting bra. Och då finns det ju möjligheter där att du kan ju gå in då den politiska vägen och köra ditt race då med dina medlemmar, eller ambassadören ska uttrycka sig. Medarbetare. Medarbetare, och tack för att du hjälpte mig där. Jag satt och funderade på ordet där, men jag kom inte på det. och det är jättebra, för att då menar jag så här att, och så finns det då till exempel sådana som jag då, Ron, och vi jobbar på ett annat sätt, men vad vi alla gör gemensamt, då är det precis det jag pratar om, då samverkar vi, nätverkar, samarbetar, du angriper det på ditt sätt och hittar lösningar. Det är så jag menar, att vi, och det är precis som vi gör här nu alla tre, vi sitter och pratar, kommer med olika idéer, tankar och sådär. Mm. Så jag tycker det är ganska bra bevis på det här, just det här att det är så här vi ska jobba. Och istället för att jag sitter och tycker, nej men John, det här med att hålla på med politik, det är ingen idé, det ska du lägga ner, du ska ta eget ansvar och så ska du börja odla potatis liksom, förstår du vad? Det är det här jag menar, att vi måste ju kunna samarbeta över gränserna och ta bort det här med rädsla och polarisering som håller på med att det ska antingen för eller emot, utan att vi istället... För du kommer med massa intressanta tankar här som gör att jag då funderar. Det är precis så här jag tycker är viktigt. Det är det som är också en av grundtankarna i partiet. Det är just det här, diskussion. Som jag sa tidigare, alla ska få komma till tals. Man ska bygga upp. Vi kommer ha grupper. De grupperna ska hela tiden ha samtal. De samtalen ska sedan leda till förslag. Och bara i redan bara det att ha samtal med andra människor förbättrar ju världen för den gruppen. Och den gruppen med det engagemanget kommer ju sen också spridas. Så precis som du säger, Lennart, samtal är otroligt viktigt. Och i samtal så lär man sig känna människor. Man lär sig acceptans, respekt. Så det är 7,7 miljoner människor som är på rösta i Sverige. Så om alla dessa 7,7 miljoner människor blev medarbetare i vårt parti, då skulle vi allihopa ha en gemensam grogrund. Vi skulle alla ha diskussioner med varandra, och med hjälp av de här diskussionerna finna lösningar och finna också empati och respekt. Mm. Det är lite jag tänker på så här, jag menar, du har ju ploppat upp lite partier och sånt där, vi har knapptryckarnas exempel och ja, så finns det lite andra sådana här medborgarsamling och sådär. Mod. Och jag stöder dem. Jag stöder inte bara knapptryckarna. Jag stöder de här andra medborgarsamlingarna. Jag stöder ditt parti här nu, John Seppe. Jag stöder det. Tack. Jag tycker det är viktigt att vi måste komma med någonting nytt då. Sen, jag kommer aldrig rösta, det kan jag tala om då. Va? Men det har ingen betydelse. Och jag är ingen knapptryckare. Jag är inte med i ditt parti eller så. Men jag stöder det och supportar det, och jag hjälper gärna till att marknadsföra så mycket jag kan då, för att det är någonting nytt, det är någonting sätt som är för att förändra. Då kan man förändra inifrån och så kan man förändra utifrån då, som det gör, och hon håller på mycket med här, att hitta lösningar och kanske släppa det med systemet. För att hur den än är, som jag tänker, vad vi nu är då, 10 miljoner eller 11 miljoner människor här i Sverige, så kommer det vara folk som fortfarande kommer gå och rösta och det ena andra. Och då är det ju bra att sådana som du gör, ditt initiativ här, det är ju jättebra. Tack. Men som det du tog upp tidigare, just det här med AI. Då, jag har haft en del med AI att göra. Men då när jag kom in i det här med AI, alltså min första tanke, det var 4 timmars arbetsdag.
Det är ingen, vad är det för förlust i det? Men sen också, AI kommer ju att bygga upp ett nytt slags samhälle. För då när vi blir väldigt få som, det behövs väldigt lite arbetskraft. Det mesta går automatiskt. Då måste vi fördela pengarna på något sätt. Och då när man gör det, då börjar man komma till ett läge där man inte kämpar ihjäl sig för pengarna. Utan pengarna kommer via AI eller hur det nu ter sig. Och då kan ju människor bli mycket friare och de får ju mycket mer frihet bland annat. Och känna trygghet. Och där, och då när man känner sig fri och trygg, det bygger ju på empati också. Mm. Just nu som vi pratade tidigare, folk är rädda. Det är ju rädsla som, alltså grunden till rasism är ju rädsla. Det är ju för att man är rädd för det okända. Men sen, just det, när man börjar känna trygghet och via det bygga upp empati, då får vi bort rasism inte heller det här stressen som alla har. Så det är många, många fördelar med AI. Och rädsla för AI, alltså, det är ju ändå bara en maskin. Koppla ur strömmen. Ja, men så är det ju. Och jag tänkte på det du sa där, det var jättebra att ta upp det här med exempel 4 timmars arbetsdag. Jag vet, jag tror det var då när vi gjorde ett program med Emil, vi pratade om det här, eller jag tog upp det. Ja, jag tänkte nu nämna det här lite grann. Ja, men kör du Ronny istället då. Ja, alltså möjligheten för att jobba mindre, vi har haft det sedan 80-talet. Det var då de har gjort ganska många experiment och forskningar att det gick att göra just på den tiden redan. Att befria människan från det här 9 till 5 dagar per vecka, eller kanske det finns 7 dagar som jobbar för. Men möjligheten har funnits sedan 80-talet. Och här i Sverige nu, där börjas också ett projekt som heter One Small Town. Och ambassadören, han kallas för ambassadör för Sverige, är för Small Town, One Small Town. Och i den och de skulle göra det i Nora, eller hur? Det var Nora. Nora. Ja, Nora. Ja, de skulle börja där. Västmanland ligger i. Ja. Och i One Small Town då behöver man bara jobba 3 timmar i veckan. Och då alla roterar sig så här, 3 timmar. Och du kan jobba 3 timmar idag på det här stället, kanske imorgon någon annanstans, men du också har möjligheten att jobba mer om du vill. Den ger också möjligheten att hitta ett rätt ställe som passar dig. Att du kan prova på här, du kan prova på där. Så det finns inga begränsningar där att du ska ha det här utbildning, du ska ha det här, du ska ha det här, du ska ha det här. Nej. Du kan prova på och där du passar, du kan jobba där. Och du jobbar 3 timmar i veckan där. Och sen allt annat i den staden kommer vara fri, gratis. Gratis boende, mat och allt det här. Men då kommer, alltså nu för att det här ska fungera, det måste vara sådana stora bolag det var som investerar där också. Och folk kan jobba dit och sen det finns en viss profit också som fördelas i staden och vidare. Så har det här pågått? AI:n till exempel också. Det kommer att komma en tid där vi kommer att ha en stor arbetslöshet. Vad har vi för lösning där till exempel där många kommer att vara utan jobb? Och plus vi har de här betalningarna som vi måste göra varje månad. Där pratas väldigt mycket om medborgarlön. Jag vet inte om du har hört om det. Förlåt, vad sa du, medborgarlön? Ja. Ja, i Finland har man...
Ja, det skulle bara göras ett experiment där i Finland. Det var ett experiment som de gjorde i Kanada. Och det bästa experimenten som de gjorde, det var i Kanada faktiskt, med en hel by. Det var en hel by där de var väldigt fattiga där och de mådde inte så bra alls. Hälsan var nere, inga utbildningar på, och sånt. Så ja, regeringen bestämde sig att ge dem 2000 dollar i månaden utan något krav. Och sen de placerade en liten kontor där som de skulle bevaka. Men ingen visste att de var där. De skulle bevaka helt enkelt vad som händer nu. Det hände väldigt, väldigt positiva saker. Alla började må bättre, utbilda sig. Hälsan gick här uppe. Så det var bara positiva saker och många ville jobba ännu mera. Så vi har haft många lösningar redan. För länge sedan. Men ingen av de här lösningarna har förekommit någonstans i någon land. Jag undrar varför? När vi har redan resurserna, vi har möjligheterna. Därför också finns det här rädslan idag. Rädslan, kommer jag kunna betala hyran? Kommer jag kunna äta? Tänk om jag förlorar jobbet? Massa med sådana saker, ja. Den stora kontrollen som finns också över lilla människan. Vi måste befria oss från allt det här på något sätt. Sen har man ju provat på 6 timmars arbetsdag på vissa ställen. Och det har ju visat sig att folk gör lika mycket på 6 timmar som de gör Ja, på åtta såklart. timmar. För då är de mer avslappnade och utvilade. Och som de gör i Finland också. Finsk skola anses ju av väldigt många som världens bästa skola. Man har inga läxor. Absolut. Barnen har inga läxor, för de säger, då när skoldagen är över, då är skoldagen över. Då ska de hem, de ska leka, de ska vila ut. Så Jag att får fråga en när de sak. kommer tillbaka i morgon bitti så är de utvilade och har mer kraft att ta till sig lärdom. Ja, förlåt. Jag vet inte om det här är sant om Finland, att när man tar körkort, då är det trafikskolan som bestämmer och inte någon myndighet. Är det sant? Det vet jag faktiskt inte. För jag har hört att det här var sant. Jag tyckte det var en jättebra grej. Ja, det här, men det vet jag faktiskt inte. Jag vet väldigt mycket om film, och just det vet jag Vi har inte. stora problem nu i Sverige också, det här med körkort. Jag vet inte om du har hört. Nej, det har jag faktiskt missat. Det är många som kuggar onödigt. Ja, jo, det har jag hört. Ja. Det handlar ju inte om att köra bil, utan det handlar om att du ska vara duktig på och det här med teori då. Alltså, ja, det är urspårat då, va? Och det är ju det som är problemet också med myndigheter, att vi har så mycket tjänstemän som sitter här. Och det var ju ganska intressant, det har lite att göra det här med, du pratar om 6 timmars vecka eller 3 timmars vecka då. De känner ju något behov att de måste ju kunna redovisa för sina chefer vad de gör, va? Och då skapas det nya tankesätt, nya regler. Men vi ska utveckla det här och så där. Alltså vi ser vad som händer. Du ska ha motorcykelkörkort, du ska ha skoterkörkort. Alltså det spelar ingen roll vad det än är, du ska ha ett körkort. Du ska visa på att du är kapabel till att... Alltså det är det jag pratar om här, jag pratade om innan, liksom att vi har släppt vårat egna ansvar och tänkande till ett system. Så att yes, fick jag lagt in det här också återigen där. Men det jag har sett, jag vet inte om jag ska nämna var, men i alla fall, det är ju att det har uppkommit väldigt mycket arbetsuppgifter som inte behövs. Det finns liksom en sån här grå massa som har en anställning för att inte vara arbetslös. Jag har jobbat inom IT i 30 års tid. Och då när jag började, då hade vi de som använde programmet. De ringde mig som var programmerare. Jag skulle vilja ha det här. Ja, men jag fixar det. Och
allting löste sig liksom. Men nu så finns det en sån jättemassa däremellan. Så jag har aldrig någon kontakt med den som använder mina program, utan det är den här en massa människor som är anställda av någon anledning som sitter däremellan. Och det är också som är lite läskigt. Vissa av dem säger till och med så här att nej, men de här som ska använda programmen, de förstår sig inte på det här, så de vet inte vad de vill. Så. Mm. Ja, men det är det handlar om här, att vi skapar ju arbetsuppgifter bara för att nu har vi liksom kommit så långt i samhället här att, precis som ni pratar om här, att nu kanske man inte behöver jobba mer än par timmar per dag egentligen. Så att det är det som är saken, att då skapar man någonting. Men min tanke, varför det fortfarande är så då, att vi fortfarande då har 8 timmars vecka då, här i Sverige i alla fall då, det handlar väl mycket om så här att om vi nu säger då hypotetiskt att vi kan vara lika effektiva varje dag om vi jobbar 4 timmar istället för 8 timmar. Vad är det som händer med oss då? Ja, men då får vi ju tid att reflektera, fundera över livet. Vad är det som händer då? Då kanske vi ifrågasätta staten och systemet. Mm. Det vill ju inte de. Ja, exakt. De vill ju ha oss där som, vad gör så då, slavar. Alltså att vi ska inte... Ja, men du vet bara Rockefeller, vad är Rockefeller som sa, jag vill inte ha en befolkning som tänker, men en befolkning som arbetar. Mm. Jag tror det var också. Så han grundade skolan faktiskt. Mm. Ja. Wow, vilken aha-upplevelse jag fick där. Tack, Lennart. Ja, tack Ron. Tackar Ron där också för det. Det är så mycket som jag menar här att vi alltså, det var vi pratade lite här innan. Jag tycker det är jättebra, exempel att som ditt parti där och andra partier och så här jobbar, om man ska uttrycka på insidan eller försöker att förändra där, och så att vi hela tiden försöker att samarbeta, och jag tycker det här var väldigt konstruktivt. Jag tänkte vi ska börja försöka avsluta här och så hellre att kanske vi gör ett nytt avsnitt längre fram. Ja, tack. Ja. Så att det inte blir för långt heller. För det är ju det här med attention mode hos tittarna också. Att det är för långt. Ja, jo. Är det... vi måste ju avsluta med en cliffhanger. Ja, det tycker jag vi ska göra. Nej, jag tänker så här återigen, jag tjatar här, men jag tycker ändå så här att nu bevisar vi ju här exempel då att jag som inte vill ha med partier eller politik att göra har ju absolut inga som helst problem att prata med dig som vill till med, som har startat ett parti här. Mm. För att du ger mig saker och jag förhoppningsvis har gett dig saker. Ja, det har du definitivt. Och då blir det en symbios, och det är så jag menar. Då samarbetar vi, hjälps åt och kommer massa tankar och idéer som gör att vi alla kan utvecklas. Även de som tittar på det här programmet sen då kan komma vidare. Och jag tänkte så här, och Ron, om inte du har någonting mer där, så tänkte jag bara säga också till dig, John, att din TikTok-kanal, den länken kommer vi lägga här i beskrivningen nedanför då. Ja, men jättebra. Tack ja. Så mycket. Och Ron driver ju också en, förutom hans musikkanal, han har ju även kanal som han har startat upp här då, så vi lägger även detta avsnitt på hans kanal. Och är det så att du vill lägga ut det här i din tur, John, alltså vårat avsnitt här, så får du jättegärna göra det. Det är bara till att skicka mejla till dig, så kan du med redigera det innan så att du får slipper det jobbet där. Så att det är bara till att meddela mig om du är intresserad av det. Jättebra, jättebra. Tack. Mm. För det är det det handlar om, nätverk och copyrighten är borta. Så det är liksom bara till att vem som helst som tittar på detta kan kopiera och lägga på sin kanal också. Underbart, också. Vi ska inte ha några copyrights. Nej. Vi försöker göra något gott för världen här. Mm. Vi försöker där. Vi måste vidare. Vi måste börja tänka annorlunda. Mm. Vi måste skapa ett bättre värld. Finns inget annat sätt. Nej. Än att skapa en bättre framtid. Mm. Vi måste komma på samma nivå och börja prata och lösa problem tillsammans. Mm. Mer empati, mindre toppstyrning. Mm. Men då, John, tack så jättemycket för att du ville medverka här, och även du till dig, Ron, och så får jag tacka mig själv också då. Tack för att vara med. Tack så jättemycket att jag fick med. Så kan vi göra så, vi kanske kan återkomma här lite längre fram då. Så... Ja, tack gärna, det här var jättetrevligt. Ja, så säger vi så för idag. Okay. Eller vad tycker ni? Ja.
Tackar så jättemycket. Hej då, John. Tack. Hej då.